Tjena Robban. Tjenare, välkommen hit. Vad heter du? Robin Filper från Söderberke. En gång till. Robin Filper från Söderberke, känner Gert Fylking. Ja, du kan vara en trevlig kille för det. Kallas Sorokungen. Jaha. Ja. Och vad beror det namnet på? Det får du se sen. Okej. Okay. Ja. Vad är det du tänker göra? Det får du se sen också. Hur gammal är du? 26, tyvärr. Jag trodde du skulle säga, det får du se sen också. Ja. Robin, ja. Överraska oss nu. Varsågod. Ja, tack, jag kommer snart. Jag ska bara byta om. Mm. Oj! Det har varit bra nu. Han är lite nervös. Han kändes nervös. Får jag fråga en sak, Robin? Vad var det vi just såg? Sorro, men inte kanske bästa. Vi såg Sorrokungen, fast inte riktigt på topp, eller? Men sök Sorrokungen på YouTube, då får ni se bättre. Ja. Okay. Är man grym på att göra det där, då är, ja, det, liksom, det, ja. Då är det ju bra liksom. Ja. Men då tänkte jag när jag tappat bollen 5 gånger att ja, men jag ger honom en chans till. Men sen vid 7:e gången då tryckte jag, för jag kände så här, nej, är det nerver? I don't know. Det är lugnt, Aschberg kommer rösta ja. Sorrokungen, ibland kan tingen vara emot den. Ja, men du får se bättre nästa gång, jag lovar. Ja. Om det nu blir någon nästa gång. Vet ni vad? Jag tror vi kan rösta. Jag tror vi kan rösta. Jag tror inte det finns så mycket mer att se. Det vi har sett idag har varit nog. Du ville ha lite dans, va? Ja, det var bra dans tycker jag ändå. Det var det bästa på alltihopa. Men jag säger nej tack. Ja, tyvärr får du ett nej från mig också. Ja, tack. Nej. Ja, tack. Sorrokungen. Jag hade hemskt gärna röstat ja, men det går inte. Det måste bli ett nej. Ja, jag var för nervös, jag erkänner själv. Ja. Tusen tack för att du kom hit. Tack. Och bjöd på dig själv. Tack ska du ha.